Jag hade en tanke om att sätta upp en skjutersgarderob i det här sovrummet. Men så fick jag ett tips från min kompis Emil om att bygga en garderob istället. Ha den bakom väggen så det blir en slags walk-in closet. Walk-in closet. Nu ska vi bygga vägg med stålreglar. Vi ska börja med att mäta upp 125 cm på golvregeln. Det här rummet mäter 3,74 vägg till vägg. Väggen kommer vara 2,25. Sen kommer vi sätta upp akustikpaneler och de kommer gå ut från väggen lite grann. Nu har jag bestämt var skenan ska ligga någonstans. Så jag kommer mäta upp 98 från den sidan och 98 från den sidan. Och sen så kommer jag dra ett snöreslå heter det. För att få en rak linje då. Under stålskenan så brukar det vara en polyetenremsa som ligger för att täta mellan underlaget och skenan. Men jag har köpt en skena som inte har en sån polyetenremsa och kommer istället lägga på en stiler som jag kommer lägga jämnt över hela just för att golvet är lite ojämnt. Och ja, jag läste att man kan göra så på nätet så vi testar. Och då ska man inte snåla med den här. Så, och så ska vi försöka få den här då på rätt ställe. Perfekt. Nu är första regeln på plats och det är dags för nästa skena nu som ska upp i taket. Så jag mätte ut vad första hörnet på skenan skulle vara och sen så improviserar jag fram ett lodsnöre. Nu har jag markerat var den övre skenan ska sitta på ett ungefär. Så jag tänker att jag ska lyfta upp skenan och göra en markering där jag ska sätta de här 2 betongspikarna. Jag använder mig av träreglar här för att försöka få den övre skenan i linje med den undre. Nej! Jag använder sådana här kilar för att få fast reglarna nu. De här träreglerna använder jag bara för att loda skenan i rätt position. Sen kommer vi montera skenorna med stålreglar. Eller väggen ska hitåt, den lutar inåt i övre kant. Så det måste vi justera. Så då ska jag börja att borra ett hål i taket och sen ska vi gå vidare och borra hål på den sidan. Nu ska vi se om vi kan riva den här så smärtfritt som möjligt. Det gick riktigt bra. Den är rak och fin. Success! Reglerna är raka och det är dags att montera överdelen. Så det fixertången gör är att den slår ett hål i plåten. Fäster de i varandra med hålet där då. Ja. Nu är det dags för första lagret med färg på väggarna.
Ja, jag hoppas måleri. Jag kommer grunda med en billig primer under till och sen så blir det väggfärg från Beckers ovanpå. Här bakom garderoben så är det ju inte lika noga. Efter att jag hade strukit på primern så var det samma procedur med Beckers. Fast denna gången så tog jag alla svåra hörn och bakom rören och så med en liten roller först. Och det borde jag egentligen gjort med grundfärgen också. Nu är alla väggar målade och det är dags att lägga golv. Jag börjar med att rulla ut 2 lager lumppapp över betongen som underlag till golvet. Och jag kommer lägga laminatgolv. Ingen dyr variant, men det ser ändå helt okej ut. Nu är det inte långt kvar tills ni kommer få se hela sovrummet färdigt i slutet av denna videon. Om du tycker att videon har varit underhållande hittills så blir jag jätteglad om du gillar, kommenterar, delar och prenumererar på min kanal. När man lägger golv så vill man undvika att den sista raden blir jättesmal. Och när jag hade kommit så här långt i golvläggandet så blev jag lite osäker på om jag hade räknat rätt från början. Så jag la ut plankor hela vägen fram till väggen och inser då att det kommer bli en jättesmal planka. Eftersom att den sista plankan här bara blev 7 cm så skulle jag egentligen ha skärt ut den första plankan så att den sista plankan blev bra här. Jag trodde att jag hade räknat på rätt sätt men tydligen hade jag räknat fel. Så jag valde att lyfta upp den första raden och göra om och göra rätt. Men nu har jag skär till första raden och den sista raden kommer då bli mycket bättre. Nu har vi kommit fram till sista raden och vi ska mäta ut hur mycket vi ska kapa plankorna och sen dunka i dem. Sen är golvet färdigt. På denna delen så ska vi bakom garderoben och pilla lite. Nu har vi 12,5 cm från väggen så då ska jag kapa till de här. Det är viktigt att man gör det åt rätt håll så man inte fuckar upp det. Nu ska vi ge oss på den här delen bakom garderoben för att lägga de sista bitarna.
Det kommer bli en liten fuling här bakom. Anledningen till det är att jag helt enkelt har kapat plankorna för dåligt. Det är svårt att planera golvet när det är en vägg i vägen, så man måste börja kapa. Alltså nu har jag inga brädor kvar, så att jag har fått pussla ihop de sista brädorna här bakom. Och så här blev resultatet. Och jag tänkte att montera en fast byrå bakom garderobsväggen, så att det räcker att det är good enough. Nu är det äntligen dags att ge sig på den stora garderoben. Så vi ska börja med att sätta upp gipsskivor. Och efter det så ska vi slänga på akustikpanel. Wow! Nu är det dags att lyfta in akustikpanelerna och se hur de kommer sitta. Och då är frågan om man ska sätta dem i takhöjd och sätta en golvlist. Eller i golvhöjd och sätta en taklist. Jag knäckte en av akustikpanelerna. Vi får offra den. Då blir de lite smalare, men det är lugnt. Det är lugnt. Vi löser det. Det får bli pinne kortare helt enkelt. Det är bara 6 centimeter. Så där, nu har vi tagit bort den här trasiga änden. Nu har jag ett hum om hur de här panelerna ska sättas upp. Så vi ska limma upp de här med PL 200 lim. Som jag ska spruta på baksidan. Vi börjar med den här skivan längst åt vänster. Och jag hade lagt på alldeles för lite monteringslim på första panelen för att den skulle fästa. Jag fick lägga på nästan 2/3 utav en sån här tub för att den skulle sitta kvar på väggen. Nu har jag köpt lite mer monteringslim för att få upp akustikpanelerna. Och jag tänkte bygga en stor klämma utav 2 reglar för att de verkligen ska fästa. Så det ska vi sätta igång med nu. Min tanke är då att jag ska trycka upp panelen och sen dra åt med klämman på nedre plan. Och trycka till den där uppe då. Men jag märkte ganska fort att monteringslimmet bet väldigt bra på väggen utan min enorma påsklämma. Så att jag gick på klassisk handkraft för att få upp panelerna. När panelerna var på plats så märkte jag att höger sida har en ribba mer. Och det var för att jag satte upp den första lite dåligt helt enkelt. Så det kommer inte märkas någon skillnad på vardagsrummet i sig. Och om jag skulle vilja justera det längre fram så kan jag bara skära bort den ribban som är längst ut till höger på panelerna så det blir jämnare. Men när alla paneler var uppe så limmade jag på den här remsan som blev över från den trasiga ribban. Och utanpå den då så satte jag en furulist som jag betsade med mörk ekpigment för att det skulle matcha de andra panelerna. Nu är rummet nästan färdigt. Det är bara listerna kvar och det är svårt att se här men de här listerna blir inte perfekta i skarven. Så jag kommer fästa såna här hörnklossar i hörnerna. Så jag slipper göra diagonala skär i listen. Sen hjälpte Alexandra mig att montera listerna med monteringslim. Och nu ska jag montera taklisterna. Och det är det sista jag kommer göra innan ni får se hur sovrummet blir. Nu är äntligen sovrummet färdigt. Garderobsväggen är uppe. Här bakom så är det ungefär 1 meters utrymme. Kommentera gärna nedanför vad ni tycker om akustikpanelen. Och som jag visat tidigare så har jag monterat den här fiberduken som satt på den här träpinnen här. Så den sitter här. Och längst ner har vi den betsade furulisten. Den går inte exakt i samma ton men det är snyggare än den här superljusa furufärgen. Tack så jättemycket för att du har kollat på den här videon. Kommentera gärna vad du tycker om akustikpanelen. Och prenumerera på min kanal för nästa vecka så kommer vi att riva hela köket. Och då är Alexandra med och vi kommer gå loss med yxan. Och vi hittar även någonting speciellt längst ner i lådan. Så följ med och prenumerera på kanalen. Tack så jättemycket. Ha det gott. Dra ett slagsnöre. Ett slag. Slå.
snörslå heter det.